välkomna till lucka nummer 13. Det är alltså Lucia-morgon idag. Oj, vad vi är trötta då. Och vi ska ju tända ljuset som vanligt. Det är svårt här att komma ihåg vilken ordning man ska göra saker. Oj. Oj, det kommer eld där. Ja. Dam. Som är små klockor igen. De repeterar lite tycker jag. Den är för dyr. Oj, vi dräggel. 14-13. Oj. Det är en helt tomt ju. Sätt den vi sen. Idag tänkte jag faktiskt att vi inte ska sitta här och häcka allt för länge. För jag vill ju, eftersom att det är Lucia, så vill jag göra någonting lite extra speciellt sådär. Så jag tänker att vi ska bara ge henne några sådana här och sen ska vi gå ut i verkstaden. Och där tänker jag att vi ska bygga en aktiveringsleksak. För det kommer vara kul att se om vi är så händiga som jag tror att vi är. Och då har jag faktiskt hittat två stycken förpackningar eller behållare i papp. Och sen så har de plastlock här så. Så de är lite tjockare papp än en toarulle. Och de kommer nog hålla sig lite bättre än vad en toarulle gör. Sådär då. Hej igen. Nu är vi ute i verkstaden. Och ja, jag ser också det. Det är lite stökigt här, men det är ju inte min verkstad. Alltså. Jag äger ingen verkstad just nu. Utan jag är bara lyckligt lottad som får lov att vara här inne ibland. Och jag kan säga, om man behöver någonting, då finns det med 100% säkerhet här inne. Man ska bara veta var. Som jag sa, det vi ska göra nu är en aktiveringsleksak till Zelda. Eller till vilken hund som helst, men jag kommer ju fokusera på Zelda. Och då är min tanke att jag har en platta som den ska stå på. Och det var en liten restbit som jag hittade, så den har ingen speciell form utan den var bara en lagom storlek. Så. Sen sågade jag till två stycken sidostycken av en regel som förmodligen är 45-145. Kanske. Något sånt. Inte 145. Ja, jag vet faktiskt inte. Jag har ingen tumstock. Men det finns säkert här någonstans. De i alla fall ska stå så här på sidorna. Eller liksom längs med kanterna. Så. Du. Så. Och då ska man ju såklart, aj, satan. Ta med lite sandpapper här. Så att man blir av med allt sånt här snusk på sidorna. Jag vill ju inte att Zelda ska skada sig på den. Så jag kommer ju slipa ner det lite. Men jag hittar inget sandpapper heller. Om man behöver någonting, då finns det med 100% säkerhet här inne. Jag hittade i alla fall en liten bit rör. Som är kanske 10 mm. Och det tänker jag då ska vara här emellan. Så här. Och sen då ska de här burkarna eller behållarna som ni såg innan. Ska sitta här emellan. Och jag har ju såklart fuskat lite grann. Förberett lite. Precis som ja, häromdagen. Och alla andra tv-kockar gör. Så jag har liksom gjort halva kan man säga. Så. Då ska det sitta fast där. Och sen ska Zelda kunna komma här med sin nos. Och putta om kullen. Oj, det var jag vägen. Putta om kullen. Så, och så ska det trilla ett godis. Så det är en väldigt robust konstruktion, men ändå en enkel tanke. Jag visade de här tidigare, någon minut sen. Och sen har jag bara täckt den här med det här silkespappret som jag visade häromdagen. Likadant sånt. Jag bara limmat på den. Och jag funderar på att göra samma sak på den så det blir lite juligare. Sen vet jag inte om jag ska ha en eller två. Och om de ska hänga på samma höjd. Eller om den ska hänga lite högre. Det skulle man kunna experimentera med själv också. Ni har ju också en fri vilja så att om ni känner för att reproducera den här idén på något vis så är det fritt fram. Jag har ju testat borra lite grann här i denna. Och det är där som det här röret ska gå in. Så. Och då tänker jag att vi gör väl likadant på denna sidan. Jag hittar rätt storlek på borret men
Jag hittade en för liten skruvdragare. Eller, ja, borrmaskin. Skruvdragare. Så de stora borren passade inte här i. Så jag får liksom borra hålet. Hålet blir lite mindre och sen får jag göra det lite större. För egen maskin, som man säger. Och nu ska man ju egentligen spänna fast grejer. Och man ska ha ögonskydd. Och man ska absolut inte ha en långarmad tröja och allt sånt där. Så gör inte som jag gör. Utan gör som man ska. Eller hur? Om jag sätter den här kant i kant här med bottenplattan. Så vet jag att jag vill ha min lilla pinne här. Ah! Så mycket sådana vassa grejer. Så. Jag vill ha den där. Och så vill jag ha den där. Så, och då ska de två tillsammans hålla in pinnen. Så de måste ju vara på rätt avstånd ifrån varandra. Då sätter vi de här små skruvarna här. Utan att skruva ner bordet helst. Så. Så. Hej. Jag var med då. Ja, om du vill. Jag ska bara förlänga slapp. Du, jag hittar inget sandpapper. Har du det någonstans? Japp. Det är väldigt mycket såna spinkor. Fan, var är skåpet? Frågan är om den blir rak där. Mm. Ja, det blir det. Och man ska ju egentligen förborra sådär så att den inte spricker också. Det brukar jag inte heller göra. Jag fick lite sandpapper här också. Jag tänker att vi rättar till alla de här kanterna innan jag skadar mig. Jag har en liten kloss kanske. En rund grej. Alltså jag har ju satt hålet till röret här nere. Det skulle ju vara där uppe. Ska göra den här typen av konstruktion, alltså att sidostyckena ska spänna in järnpinnen, eller röret där, så måste ju alla delar vara i innan jag skruvar fast det sista sidostycket. Så därför tänkte jag ägna mig lite stund åt att tänka innan vi skruvar. Han som äger verkstaden, alltså min Isaks pappa, han brukar alltid säga att man ska mäta två gånger och såga en, istället för tvärtom. Men det här blir jättebra ju. Men frågan är då om det ska vara en eller två. Hon kanske tycker det är kul att ha två. Kanske blir lite, liksom lite konstigare för henne också. Så om jag sätter den på mitten. Om man bara har hål mitt i denna så kommer den ju hamna liksom på den höjden. Och så är den på den höjden. Då kanske de blir olika svårighetsgrad, tänker jag. Denna, nu när den har godis här i botten, det är det som låter. Då krävs det ju mycket mer kraft liksom för att få runt den. Det blir längre hävarm på den. Så om denna då är på mitten här så kommer det krävas så lite kraft som möjligt att få runt den. Så det blir lite olika svårighetsgrad helt enkelt. Det är jättebra. Då gjorde jag det så enkelt för mig att jag rullade in den här i pappret så här. Satte lite lim där. Precis i skarven. Stänger vi den. Och sen trycker jag in pappret här i. Och sen sätter vi på den där. Och så på med den. Det får ju absolut inte vara kvar några plastbitar här inne, för att då kan ju hunden få det i sig. Det vill vi inte. Testar vi med pinnen. Titta!
Den här kommer hon ju klara i alla fall. Galant, det kan jag säga. Den här kommer nu ta lite längre tid för henne. Men det är ju egentligen det jag vill. Att hon ska ha någonting som får henne att tänka under en längre stund. Och samtidigt så fick det ju mig att tänka under en längre stund. Så det här är ju då Lucia-aktivering, julaktivering, spel, aktivering för både dig och din hund. Och nu skulle man ju kunna måla den i någon fin färg, röd kanske, eller vit eller något annat snyggt. Och sen kan man ju då omforma den på alla vis man vill. Genom att göra det här lite snyggare, göra de här lite snyggare, kanske skriva Zeldas namn här eller någonting. Nu tycker jag vi går in och så får hon testa den. Enkelt och bra. Under tiden som Zelda funderar ut hur man gör så hinner det nog bli både jul och nyår. Så där tror jag vi säger tack så mycket för att ni har tittat idag. Hoppas ni tyckte detta var en kul idé och att ni kanske också vill göra något liknande till era små djur. Ja, och er själva. Nu kommer vi fram till att det var ju både till mig och till Zelda. Så ses vi imorgon igen. Ha det så bra. Puss, hej! Duktig tjej! Så god! Bra gumman! Duktig ju!